Har du sett målet? Det är liksom två kalasjnikovs. Får de till Kamil? Ja, men jag är lite laktosintolerant. Ja, tack ju. Vad är det som är på min plan? Lundin Oil Services. Men för i helvete, dra ut grejerna! Fan, vi kör imorgon! På riktigt? Ja! Prepare for madness. Why do you think the military attacked? Oh, hjälp. Fan, om den här Lundin vet om vad som händer med de här människorna. De ska få tag i sin jävla olja. Frågan är bara hur vi kan bevisa det. Who's that? Military! Military! I think we lost them. Vad fan ska han någonstans? Du klarar det här, ja. Du klarar det här. Is that the white stuff? Is that the bone or? Käften, Martin, håll käften. Det är så jävla förnedrande att två journalister ska krypa omkring på alla fyra för diktaturen. Alla signaler är positiva. Så har vi biljetterna hem ikväll. Va? You are terrorists. Guilty. 11 years in prison. Vi ska ju här! Spiken. Vad fan är själva fängelsen? Jag tror att det här är det rejält. Don't trust anyone. So how do we know that we can trust you? De kommer att döda oss.